Offentlig. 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 Insekt. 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 Spara. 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 Förmån. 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 Hav. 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 Klart. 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 Vetenskap. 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 Kök. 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 Spika. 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 Kära. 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 Offentlig. Offentlig. Insekt. Insekt. Spara. Spara. Förmån. Förmån. Hav. Hav. Klart. Klart. Vetenskap. Vetenskap. Kök. Kök. Spika. Spika. Kära. Kära. Traditionell. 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 Hårkan. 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 Höra. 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 Smak. Smak. Smak.
smak, sinne, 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 krypa, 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 krypa. Bredvid, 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 bredvid. Ansluta sig, ansluta sig, ansluta sig, ansluta sig. Tillsammans, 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 tillsammans. Sjätte, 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 sjätte. Traditionell, traditionell, hårkan, hårkan, höra, höra, smak, smak. Sinne, sinne, krypa, krypa, bredvid, bredvid, ansluta sig, ansluta sig. Tillsammans, tillsammans, sjätte, sjätte, följ, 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 följ. Utländsk, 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 utländsk. Ensam, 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 ensam. Blockera, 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 blockera. Hålla med, hålla med, hålla med, hålla med. Kapten, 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 kapten. Skala, skala,
Skala. Skala. Dator. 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 Växa. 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 Följ. Följ. Utländsk. Utländsk. Ensam. Ensam. Blockera. Blockera. Hålla med. Hålla med. Ö. Ö. Kapten. Kapten. Skala. Skala. Dator. Dator. Växa. Växa. En gång. En gång. En gång. En gång. Olika. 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 Öva. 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 Utanför. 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 Lopp. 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 Favorit. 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 Stad. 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 Bakom. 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 Förklara. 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 Dåtid. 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 En gång. En gång. Olika. Olika. Öva.
Öva. Utanför. Utanför. Lopp. Lopp. Favorit. Favorit. Stad. Stad. Bakom. Bakom. Förklara. Förklara. Dåtid. Dåtid. Detta. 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 Matvaror. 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 Ge. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Passera. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Pengar. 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 Fortsätta. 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 Också. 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 Gone. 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 Detta. Detta. Matvaror. Matvaror. Ge. Ge. Ha på sig. Ha på sig. Passera. Passera. Ha kvar. Ha kvar. Pengar. Pengar. Fortsätta. Fortsätta. Också. Också. Gone. Gone.
Högljudd. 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 Hosta. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Varg. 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 Samla. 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 Sova. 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 Runt. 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 Klot. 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 Glans. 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 Högljudd. Högljudd. Hosta. Hosta. Glömma bort. Glömma bort. Varg. Varg. Samla. Samla. Sova. Sova. Runt. Runt. Klot. Klot. Glans. Glans. Nämna. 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 Högt. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Tillåta. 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 Privat. Privat. Privat.
Privat. Storlek. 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 Liv. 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 Garderob. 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 Klättra. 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 Orsak. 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 Nämna. Nämna. Högt. Högt. Delta i. Delta i. Tillåta. Tillåta. Privat. Privat. Storlek. Storlek. Liv. Liv. Garderob. Garderob. Klättra. Klättra. Orsak. Orsak. Huvudstaden. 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 Klass. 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 Historia. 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 Vår. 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 Mest. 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 Generad. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Feber. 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 Innehålla. Innehålla.
Innehålla. Innehålla. Förtroende. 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 Huvudstaden. Huvudstaden. Klass. Klass. Historia. Historia. Vår. Vår. Mest. Mest. Generad. Generad. Ha sönder. Ha sönder. Feber. Feber. Innehålla. Innehålla. Förtroende. Förtroende. Ämne. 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 Försiktig. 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 Datum. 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 Flytta. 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 Par. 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 Fortfarande. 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 Vänlig. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Cirkel. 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 Linje. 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 Ämne. Ämne. Försiktig. Försiktig. Datum. Datum. Flytta. Flytta. Par.
par fortfarande fortfarande vänlig vänlig känna till känna till cirkel cirkel linje linje säga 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 undra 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 fly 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 ung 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 svänga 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 försäljning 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 förlåta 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 duktig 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 examen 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 antingen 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 säga säga undra undra fly fly ung ung svänga svänga försäljning försäljning förlåta förlåta duktig duktig examen examen antingen antingen kust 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 kust
Genom. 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 Kasta. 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 Bättre. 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 Blyg. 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 Farlig. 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 Jord. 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 Olycka. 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 Trubbig. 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 Arbete. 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 Kust. Kust. Genom. Genom. Kasta. Kasta. Bättre. Bättre. Blyg. Blyg. Farlig. Farlig. Jord. Jord. Olycka. Olycka. Trubbig. Trubbig. Arbete. Arbete. Skörda. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mot. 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 Vägra. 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 Kopia. Kopia. Kopia.
Kopia. Återställa. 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 Varför? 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 Redan. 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 Föra. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Skörda. Skörda. Mycket liten. Mycket liten. Mot. Mot. Vägra. Vägra. Kopia. Kopia. Återställa. Återställa. Varför? Varför? Redan. Redan. Föra. Föra. Dela upp. Dela upp. Sopa. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Ont. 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 Tandverk. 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 Ljus. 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 Välja. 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 Rädsla. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Vägg. Vägg.
Vägg. Vägg. En. Sopa. Sopa. Dela med sig. Dela med sig. Ont. Ont. Tandvärk. Tandvärk. Ljus. Ljus. Välja. Välja. Rädsla. Rädsla. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Vägg. Vägg. En. Låna. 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 Läsa. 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 Tillhöra. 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 Jordnöt. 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 Spridning. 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 Maskin. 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 Utsökt. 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 Gräs. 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 Bita. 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 Kvalitet. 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 Låna. Låna. Läsa. Läsa. Tillhöra. Tillhöra. Jordnöt. Jordnöt. Spridning.
spridning, maskin, maskin, utsökt, utsökt, gräs, gräs, bita, bita, kvalitet, kvalitet, hantera, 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 andra, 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 tunga, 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 flitig, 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 språk, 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 typ, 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 lägga märke till, lägga märke till, lägga märke till, lägga märke till, vana, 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 fjärde, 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 skapa, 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 hantera, hantera, andra, andra, tunga, tunga, flitig, flitig, språk, språk, typ, typ, lägga märke till, lägga märke till, vana, vana, fjärde, fjärde, skapa, skapa, önskar, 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 önskar,
Strejk. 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 Stå. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Något. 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 Behöver. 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 Snart. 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 Klaga. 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 Ambulans. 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 Lägga. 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 Önskar. Önskar. Strejk. Strejk. Stå. Stå. Stiga på. Stiga på. Något. Något. Behöver. Behöver. Snart. Snart. Klaga. Klaga. Ambulans. Ambulans. Lägga. Lägga. Marknadsföra. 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 Bubbla. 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 Salt. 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 Ingen. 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 Universitet. Universitet. Universitet.
Universitet. Snabbt. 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 Fel. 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 Vänta. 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 Kram. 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 Tro. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Bubbla. Bubbla. Salt. Salt. Ingen. Ingen. Universitet. Universitet. Snabbt. Snabbt. Fel. Fel. Vänta. Vänta. Kram. Kram. Tro. Tro. Potatis. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Tal. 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 Ängel. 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 Lugna. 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 Tidning. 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 Måste. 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 Tabell. Tabell.
tabell, tabell, segla, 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 segla. Potatis. Potatis. Gifta sig. Gifta sig. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Tal. Tal. Ängel. Ängel. Lugna. Lugna. Tidning. Tidning. Måste. Måste. Tabell. Tabell. Segla. Segla. Förstå. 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 Arg. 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 Fylla. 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 Hata. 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 Tung. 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 Krona. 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 Bekväm. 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 Badrum. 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 Korrekt. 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 Varje. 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 Förstå. Förstå. Arg. Arg. Fylla. Fylla. Hata. Hata. Tung.
Tung. Krona. Krona. Bekväm. Bekväm. Badrum. Badrum. Korrekt. Korrekt. Varje. Varje. Känd. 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 Makt. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Choklad. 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 Maj. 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 By. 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 Rulla. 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 Steg. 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 Några. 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 Teater. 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 Känd. Känd. Makt. Makt. Skulle kunna. Skulle kunna. Choklad. Choklad. Maj. Maj. By. By. Rulla. Rulla. Steg. Steg. Några. Några. Teater. Teater. Skatt. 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 Skatt.
Verka. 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 Skall. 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 Höja. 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 Stånd. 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 Ingång. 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 Ignorera. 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 Korkad. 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 Få. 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 Sjö. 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 Skatt. Skatt. Verka. Verka. Skall. Skall. Höja. Höja. Stånd. Stånd. Ingång. Ingång. Ignorera. Ignorera. Korkad. Korkad. Få. Få. Sjö. Sjö. Pris. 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 Dubbelt. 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 Kommer. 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 Slips. Slips. Slips.
Slips. Åttonde. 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 Låta. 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 Djungel. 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 Intressant. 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 Fred. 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 Pris. Pris. Dubbelt. Dubbelt. Kommer. Kommer. Slips. Slips. Åttonde. Åttonde. Låta. Låta. Djungel. Djungel. Intressant. Intressant. Fred. Fred. Sjukhus. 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 Fastan. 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 Hammare. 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 Näsduk. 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 Grov. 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 Någonstans. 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 Både. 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 Ganska. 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 Se. Se.
Se. Se. Räkna. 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 Sjukhus. Sjukhus. Fastan. Fastan. Hammare. Hammare. Näsduk. Näsduk. Grov. Grov. Någonstans. Någonstans. Både. Både. Ganska. Ganska. Se. Se. Räkna. Räkna. Sten. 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 Tjuv. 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 Dessa. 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 Allmän. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Bygga. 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 Ljuv. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Schema. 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 Nervös. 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 Sten. Sten. Tjuv. Tjuv. Dessa. Dessa. Allmän. Allmän. Handla om.
Handla om. Bygga. Bygga. Ljuv. Ljuv. Skaffa sig. Skaffa sig. Schema. Schema. Nervös. Nervös. Rymden. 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 Begränsa. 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 Ytterligare. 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 Vaken. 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 Företag. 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 Tillförsel. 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 Excitera. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Tillräckligt. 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 Eftersom. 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 Rymden. Rymden. Begränsa. Begränsa. Ytterligare. Ytterligare. Vaken. Vaken. Företag. Företag. Tillförsel. Tillförsel. Excitera. Excitera. Vem som helst. Vem som helst. Tillräckligt. Tillräckligt. Eftersom. Eftersom. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in.
Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Läsa. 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 Sådan. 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 Verklig. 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 Ögonblick. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Paraply. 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 Mäta. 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 Tur. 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 Spela in. Spela in. Bortsett från. Bortsett från. Läsa. Läsa. Sådan. Sådan. Verklig. Verklig. Ögonblick. Ögonblick. Därför att. Därför att. Paraply. Paraply. Mäta. Mäta. Tur. Tur. Låt. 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 Ingenjör. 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 Kort. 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 Vissa. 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 Bli. Bli. Bli.
bli rörelse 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 bland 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 bra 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 annan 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 mars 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 låt låt ingenjör ingenjör kort kort vissa vissa bli bli rörelse rörelse bland bland bra bra annan annan mars mars sätt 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 smärta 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 repa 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 lära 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 oförskämd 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 under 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 mening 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 publik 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 egen egen
Egen. Egen. V. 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 Sätt. Sätt. Smärta. Smärta. Repa. Repa. Lära. Lära. Oförskämd. Oförskämd. Under. Under. Mening. Mening. Publik. Publik. Egen. Egen. V. V. Spricka. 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 Fyra. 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 Konstig. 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 Kinesisk. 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 Hitta. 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 Uppskatta. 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 Mod. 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 Dagligen. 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 Perfekt. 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 För. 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 Spricka. Spricka. Fyra. Fyra. Konstig. Konstig. Kinesisk. Kinesisk. Hitta.
Hitta. Uppskatta. Uppskatta. Mod. Mod. Dagligen. Dagligen. Perfekt. Perfekt. För. För. Inuti. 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 Dött. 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 Införa. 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 Elev. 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 Bild. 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 Komisk. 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 Olja. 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 Tyst. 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 Vård. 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 Blod. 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 Inuti. Inuti. Dött. Dött. Införa. Införa. Elev. Elev. Bild. Bild. Komisk. Komisk. Olja. Olja. Tyst. Tyst. Vård. Vård. Blod. Blod. Bit. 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 Bit.
flera, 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 motsatt, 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 skillnad, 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 form, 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 betyda, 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 rik, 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 magont, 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 huvudvärk, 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 respekt, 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 bit, bit, flera, flera, motsatt, motsatt, skillnad, skillnad, form, form, betyda, betyda, rik, rik, magont, magont, huvudvärk, huvudvärk, respekt, respekt, värdefulla, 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 slät, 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 bära, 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 så, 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 i alla fall, i alla fall, i alla fall,
I alla fall. Kartunge. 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 Rädd. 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 Palats. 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 Helikopter. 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 Billig. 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 Värdefulla. Värdefulla. Slät. Slät. Bära. Bära. Så. Så. I alla fall. I alla fall. Kartunge. Kartunge. Rädd. Rädd. Palats. Palats. Helikopter. Helikopter. Billig. Billig. Omfattande. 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 Reparera. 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 Ofta. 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 Yr. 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 Om. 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 Utbyta. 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 Endast. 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 Fixera. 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 Önskan. Önskan.
Önskan. Önskan. Tå. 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 Omfattande. Omfattande. Reparera. Reparera. Ofta. Ofta. Yr. Yr. Om. Om. Utbyta. Utbyta. Endast. Endast. Fixera. Fixera. Önskan. Önskan. Tå. Tå. Unge. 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 Himmel. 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 Hylla. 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 Tror. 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 Skynda. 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 Plocka. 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 Granne. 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 Tjäna. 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 Golv. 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 Säck. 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 Unge. Unge. Himmel. Himmel. Hylla. Hylla. Tror. Tror. Skynda.
Skynda. Plocka. Plocka. Granne. Granne. Tjäna. Tjäna. Golv. Golv. Säck. Säck. Elfte. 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 Hungrig. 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 Lyssna. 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 Dubbel. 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 Berättelse. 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 Vilja. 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 Fruktansvärd. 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 Tidigt. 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 Tryck. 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 Strand. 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 Elfte. Elfte. Hungrig. Hungrig. Lyssna. Lyssna. Dubbel. Dubbel. Berättelse. Berättelse. Vilja. Vilja. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Tidigt. Tidigt. Tryck. Tryck. Strand. Strand. Mitten. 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 Mitten.
Trevlig. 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 Tallrik. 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 Mål. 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 Perubert. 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 Ärliga. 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 Slott. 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 Sitta. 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 Tur. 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 Ovan. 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 Mitten. Mitten. Trevlig. Trevlig. Tallrik. Tallrik. Mål. Mål. Perubert. Perubert. Ärliga. Ärliga. Slott. Slott. Sitta. Sitta. Tur. Tur. Ovan. Ovan. Skrika. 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 Dikt. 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 Äventyr. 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 Rusa. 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 Blåsa. Blåsa. Blåsa.
Blåsa. Problem. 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 Fröken. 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 Mellan. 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 Ordbok. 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 Bad. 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 Skrika. Skrika. Dikt. Dikt. Äventyr. Äventyr. Rusa. Rusa. Blåsa. Blåsa. Problem. Problem. Fröken. Fröken. Mellan. Mellan. Ordbok. Ordbok. Bad. Bad. Solig. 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 Film. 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 Vad. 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 Aldrig. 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 Mörk. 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 Någonsin. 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 Viktig. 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 Gåva. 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 Jobb. Jobb.
Jobb. Jobb. Burk. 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 Solig. Solig. Film. Film. Vad. Vad. Aldrig. Aldrig. Mörk. Mörk. Någonsin. Någonsin. Viktig. Viktig. Gåva. Gåva. Jobb. Jobb. Burk. Burk. Fält. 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 Argumentera. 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 Utan. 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 Dålig. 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 Upprörd. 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 Uttrycka. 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 Damm. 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 Svår. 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 Spendera. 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 Föredra. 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 Fält. Fält. Argumentera. Argumentera. Utan. Utan. Dålig. Dålig. Upprörd.
upprörd, uttrycka, uttrycka, damm, damm, svår, svår. Spendera. Spendera. Föredra. Föredra. Lyckönskan. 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 Dölj. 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 Riva. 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 Massa, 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 även, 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 även. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Förlåtelse. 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 Nysa. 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 Funde. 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 Förvirra. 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 Lyckönskan. Lyckönskan. Dölj. Dölj. Riva. Riva. Massa. Massa. Även. Även. Om inte att göra. Om inte att göra. Förlåtelse. Förlåtelse. Nysa. Nysa. Funde. Funde. Förvirra. Förvirra. Annorlunda. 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 Annorlunda.
Som. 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 Först. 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 Resa. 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 Vandring. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Skylt. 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 Användbar. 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 Medicin. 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 Mirakel. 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 Annorlunda. Annorlunda. Som. Som. Först. Först. Resa. Resa. Vandring. Vandring. Reste sig. Reste sig. Skylt. Skylt. Användbar. Användbar. Medicin. Medicin. Mirakel. Mirakel. Ingenting. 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 Cirkus. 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 Halv. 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 Århundrade. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du.
Snälla du. Förvänta. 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 Grotta. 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 Hoppa. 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 Skjuta. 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 Galen. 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 Ingenting. Ingenting. Cirkus. Cirkus. Halv. Halv. Århundrade. Århundrade. Snälla du. Snälla du. Förvänta. Förvänta. Grotta. Grotta. Hoppa. Hoppa. Skjuta. Skjuta. Galen. Galen.